Perfekt, Julian. Om vi hänger upp den här bilden över hela stan så kommer folk se den och vi kommer få reda på var Julius är någonstans. Åh, Hanna, du är så smart. Tack för att du kom på den här idén. Du är världens bästa syster. Men ärligt talat, det finns ganska många människor i stan, så om alla ska kunna se den här så måste vi ha mer än en. Ja, det har du ju rätt i, men hur många tror du vi behöver då? Några stycken, eller vad hade du tänkt dig? Alltså, få se nu. Det bor ju ganska många människor här i Playmobilstaden, så 1 miljon kanske? Va? Julian, har du blivit helt tokig? 1 miljon? Det är ju hur mycket som helst! Men i vilket fall som helst så behöver vi i alla fall mer än en. Vi måste börja så att vi kan börja sprida ut dem. Det låter jättebra, Hanna. Vad gör ni för någonting? Nej, Emma, rör inte dem där. Vi ska sätta upp dem inne i stan. Vi letar efter min tvilling. Tvilling? Va? Ja, Emma. Va? En till bror? Gud vad kul, jag vill också hjälpa till att hitta honom. Vi säger till mamma och pappa så kan de hjälpa till. De måste ju veta var han är någonstans. Nej, Emma, vänta, stopp. Emma, vänta, du får inte säga någonting till mamma och pappa. Varför inte då? Därför att jag frågade mamma förut om Julius och hon bara sa att det inte finns någon tvilling. Så jag tror att de döljer någonting. Ja, Emma, du får inte säga någonting till mamma och pappa. Lovar det? Okej, jag lovar. Men jag vill hjälpa till att leta. Får jag det? Okej, vi gör så här. Du får ta med dig några kopior till dagis och sätta upp dem där. Jättebra. Och Hanna, du får sätta upp i skolan. Vi hjälps åt. Så kommer vi hitta honom till slut. Vi är ett lag, ett team. Kom igen, på tre så säger vi syskonen Smith, okej? En, två, tre. Syskonen Smith! Vi kommer fixa det här. Okej, så jag ska ta med de här kopiorna till dagis. Hej fröken! Jag undrar om jag kan få hänga upp de här affischerna här inne på dagis? Ja, självklart får du det, men vem är Julius? Det är min lekkamrat från lekplatsen, men jag vet inte var han bor någonstans, så jag försöker få reda på om någon känner honom som kan säga vad han är. Åh, vad fint av dig, Julian. Självklart får du det. Kom, ge mig några så ska jag hjälpa till dig att sätta upp dem. Åh, tack fröken. Ja, visst, här, ge några till mig. Toppen. Så vakna. Vi har ett uppdrag. Jag ska hjälpa Julian och Hanna och hitta den försvunna tvillingen. Men var ska jag börja leta någonstans? Jag vill börja, jag vill hitta honom. Men vad ska jag göra först? Jag kanske kan fråga Hanna. Nej, hon är ju i skolan. Och Julian, ja, han är på dagis. Vad ska jag göra? Hej Emma, vad tidigt du är uppe! Eller, det kanske var jag som inte hann väcka dig? Nej, det gör ingenting mamma. Vad ska jag göra? Jag måste komma på något sätt att leta efter Julius. Någonstans där det är mycket folk. Kanske mataffären eller snabbköpet. Nu vet jag! Det stora köpcentret. Mamma, jag vill åka till köpcentret! Och leta efter Julius. För att kolla på kläder! Snälla, kan inte vi åka dit? Snälla? Men mamma, men Emma, är du säker på att du vill åka och kolla på kläder? Ja, det vill jag. Okej, Emma, nu är vi framme. Vart vill du gå någonstans då? Jag vill åka upp med hissen. Men är du säker på det? Sist så hände det ju en olycka. Du och Julian fastnade ju i hissen. Nej, jag vill åka upp. Kom, mamma. Okej då. Men håll mig i handen ordentligt så att inte du kommer bort. Åh, mamma, titta vilken fin klänning! Pappa, kan inte jag få den där surfingbrädan? Nej, Julius, inte nu. Du kanske kan önska dig den när du fyller år. Men pappa, varför då? Jag vill ha den nu! Åh, herregud! Det är han! Det är Julius!
Jesus, jag har hittat honom. Jag hittade honom. Jag kan knappt tro att det är sant, men vad gör jag nu? Jag var inte beredd på det här. Jag måste ju berätta för Julian och Hanna. Kom Emma, så går vi hem. Jag kommer. Jag kan knappt tro att det är sant. Jag hittade honom.